37 Öl höll två punkter så att linjen genom punkterna för lutningen 6 i A då. Om vi pratar på A, det ska vara täljaren och nämnaren. Det kommer 6. Så du har 6 delat på 1, det är enkelt. Så här man, kan man börja med 0, 0 och sen 1 och 6. Så får man 6 då. Och det är mycket, mycket enklare. Eller börjar man med 2. 2. Så det måste vara plus plus 2 där. Det måste vara 3. 3 minus 2 är 1. Och sen 8. Så. Då blir det också 6. 8 minus 2 är 6. Ja, det går bra. B. Negativ 3 ska det vara. Så om det är negativ 3 och 1. Det är också negativ 3. Så man börjar med 0 och 0. Igen som jag sa. Och det ska gå upp. En till höger. Och sen det ska gå ner 3. Negativ 3. Vill du komplicera så 5. Och 5. Det ska gå upp. 5 där plus 5 då. Så har du 6. Och sen. Det ska gå ner. 5. Och det ska vara 8. Negativ 8. Negativ 8. Negativ 8. Min. 3 och det är negativ 5. Och sen dividerar med 5. Nej, det här är fel. Vi tittar. Vi gör så här. Det här är fel. Okej. Det ska vara 3. Ska vi se. Så. Blev lite förvirrad där. Okej, nu har vi gå. Det måste vara 6 där. Vänster och sen negativ 8 där. Så negativ 8 tar vi negativ där också. Så negativ 8 minus minus 5 är det negativ 3. Och sen 6 minus 5 och det blir 1. Kan man göra så. Komplicera lite som jag sa. Men det bästa är att börja med 0,0. Det är också tillåtet. Men vill ni ha lite till så börja inte med 0,0. Alltså vill ni ha lite högre betyg till exempel. Så att visa till din lärare att du förstått tanken.